passerar dagligen 30 000 fordon. Här hittar du Norrköpings enda storbilsskärm. Med modern teknik som ett redskap får ditt budskap nya dimensioner. Onscreen-skärmen anpassar sig automatiskt efter dagsljuset. Din annons, ditt budskap blir opåverkad av värdet. Oavsett varifrån du tittar på skärmen behåller bilderna sin kvalitet. Vi har även en variation av utomhusskärmar som passar just till dina ändamål. Vi hjälper dig att bli synlig. Gör dig synlig.